Tjena och varmt välkommen till en spännande ny video här på min lilla YouTube-kanal. Jag hoppas att den bara låter värre än för vi helt enkelt. Den här videon så får inspelat som sagt, så att ja, det är på lager sen. Jag tänkte skicka iväg en liten hälsning på min YouTube-kanal till en som heter Moa. Moa, jag hoppas att du får en fantastiskt bra dag där ute i världen. Ja, och du är min bästa vän också, skulle veta också, faktiskt. Du och jag kommer väldigt bra överens, både socialt och på gymnasiet också faktiskt, gör jag. Så det är en bra vän, skulle du veta. Jag hoppas att du också uppskattar av hälsningen helt enkelt. Men vi hörs i nästa video, så jag hoppas att ni också gillar min video som jag gjorde. Så, ta väl hand om er där ute. Så hörs vi. Ta väl hand om er. Hej då!